speedwalkare som klarar av att spela i det höga tempot. Småland är välförtjänt av den här bronsmedaljen och skulle kunna ha varit med och utmanat, visade de ju igår. Ja, men de utmanar ju i allra högsta grad. De är nära att ta sig till final och de är nära att ta bronset här. Ja, fel ordval. De är tillsammans med Stockholm Nord de två bästa lagen i den här turneringen. Vi ser hur det blir med den saken om Södermanland kommer att svara på det vi säger. De fina gester som också utspelar sig där nere på isen när spelarna tackar varandra. Många av de här kommer ju spela ihop i olika klubblag i olika sammanhang. Och också naturligtvis en rad spelare här som kommer att spela i landslaget, U16-landslaget. Ska ju till att spela sina första landskamper mot Finland så småningom. Och jag tror att det är ganska många spelare här som är högaktuella för att komma med i U16-landslaget. Det är en snack om den saken. Pratat mycket om Holmertz i bildgiven. Om jag skulle ta ut ett landslag, du har Palme, back, Småland. Det finns många som aspirerar på en landslagsplats. Ja, flera backar i Småland som har chansen och säkert en rad forwards också i Östergötland. Ett knippe spelare också som kommer att vara med där. Men först